bett om låten då? Vad ska jag säga? Det är väl en låt som förhoppningsvis inspirerar människor. Liksom det är en spegling av idag. Liksom. Det är så mycket som... Nu känner jag att jag har sagt det 1000 gånger, men det är så otroligt mycket som händer i vår värld idag. Liksom. Jag känner så här... Jag måste dra mitt strå till stacken. Jag är kreatör, jag har ett ansvar. Jag tycker det. Jag tycker att vi alla konstnärer måste förstå vår egen kraft liksom, och vad vi har möjlighet att göra. Liksom. Och här har jag möjlighet att stå liksom, inför exakt en miljoner människor liksom, och säga någonting. Det är tredje gången i Melodifestivalen. Fjärde med en mellanakt för 2 år sedan blir det då. Ja, just det. Varför bestämmer du dig för att komma tillbaka nu igen? Det är ju ganska modigt. Ja, ja. Mm. Ja, jag måste facea mina fears. Men nej, anledningen till att jag är här, det är för att jag tror att jag har någonting att säga. Mm. Jag kan inte säga att jag tror, för att jag har någonting att säga. Mm. Och så var det med Euphoria också. Ja. Men det här är nästan lite mer annorlunda liksom. För att man går ju igenom en massa känslor. Det är ju rätt så tufft liksom. Men för att få det här sagt liksom. Mm. Nej, jag ser fram emot det. Jag kan tänka mig att det kommer ju hända loenska grejer här nu. men hur mycket tänker du om tävlingen då? Inte så mycket. Ska jag vara ärlig? Ja. Jag känner så här, inte så mycket alls. Nej. Inte så mycket alls. Jag har inte... Min akilleshäl, men säger så. Ja. Och det är där jag är känslig. Så. Mm. Får inte jag till mitt performance så att du förstår vad det är jag vill säga liksom. Ja, men då kommer jag känna mig som en så här. Ja. Tävlingen. Den är liksom utanför min sfär. Mm. Jag har lyckats liksom i alla fall nu skydda mig från det liksom. Vi ses där ute på turné. Tack Loreen. Tack. Tack. Berätta, hur känns det här? Det känns bra. Gud, jag pratade sakta där. Det känns bra. Nej, men det känns bra. Det gör det faktiskt. Lite läskigt liksom. Jag tänkte så här, vad gör jag? Nej, jag har någonting att säga. Jag måste säga det här liksom. Och jag får se över mitt eget ego. Nu måste jag förmedla. Vi kreatörer har ett ansvar. Det var de tankarna som gick runt i huvudet i det stället. Men det här är ju liksom, det var ju lite en sensation under presentationen. Det var stående ovationer och det var många som tänkte så här att Loreen, hon har ju vunnit allting redan. Ska hon vara med igen? Ja, det ska hon. Kan du berätta någonting om din låt? Ja, vad jag kan säga är att jag är med för att jag har någonting att säga. Jag är med för att det är så extremt mycket som händer i vår värld då. Och nu har jag sagt det 1000 gånger, det känns som att det... Men att liksom, jag känner att vi kreatörer, vi har en möjlighet. Vi har en möjlighet att kunna inspirera oss själva. Vi har en möjlighet att kunna inspirera andra. Liksom, försöka liksom någonstans fokusera på rätt grejer. Liksom, det så, att bara liksom skifta fokus från sina rädslor som bygger fördomar och så vidare. Liksom, till att försöka liksom... Förstår du vad jag menar? Ja, men skifta fokus liksom. Så att jag har lyckats som jag får... än att förstå. Ja. Så man har förstått så är det här viktigt här att nå ut med sin röst, att vara med och påverka och så. Det märker vi inte minst när du var med i Baku 2012. Azerbaijan, ett land som inte är direkt känd för demokrati, yttrandefrihet och tryckfrihet. Din medverkan där bedömdes av många som väldigt viktig. Du väljer alltså att komma tillbaka till den här arenan för att sprida ditt budskap. Tycker du det är någonting som fler artister bör göra? Men jag säger så här, jag tycker att jag vill säga, konstnärerna har ju en möjlighet. Liksom, för att vi speglar ju vad som händer. Liksom. Vi kan ju få folk att känna genom musik eller om det är konst. Liksom, och det är ju ett redskap liksom. Och det är ett jävla viktigt redskap liksom. Och det, jag tycker att det är väl det som någonstans är en connection mellan dig och mig liksom. Vi kanske inte kan prata samma språk, men vi kan känna när vi lyssnar på musik och bara, hey, det, så det,
det är liksom, det är ett viktigt redskap. Precis som det, på 70-talet så var det också det, liksom, all these hippies liksom, och det blir liksom folkets röst på många sätt. Vill jag, så ser jag på det i alla fall liksom. Och jag vill använda det här forumet för att kunna liksom ut med det. Hej Loreen. Hej. Hej. Hur är läget? Jo, det är bra. Hinner du andas mellan intervjuerna eller hur går det? Det går ingen nöd på mig, darling. Det går ingen nöd på mig. Du beskrivs som årets stora Melodifestivalskräll. Att du ställer upp igen. Hur känns det? Det känns bra. Det känns viktigt. Nej, det känns bra. Lite läskigt också, det är klart. Vad är det som känns viktigt då? Nej, vad jag menar med viktigt var mer liksom att jag är väl här för att jag har någonting att säga. Det är därför jag står här. Ett budskap med låten? Absolut. Absolut. Vi liksom, utan att vara för negativ, men det är så tuffa tider nu. För oss allihopa liksom, med allt som händer. Och jag känner att vi kreatörer, poeter, call it whatever liksom, inklusive dig själv, liksom alla vi liksom, måste någonstans försöka hitta våra sätt och sprida bra energi och inspirera andra människor liksom, och kanske spegla, I don't know. Tänker du då att den här scenen som är, det är så ofantligt många som följer hela Melodifestivalen, att det är ett bra forum att göra sin röst hörd? Absolut. Absolut. Med så många människor, varannan svensk, som kollar liksom. Absolut. Det är så viktigt tror jag idag. Vad är det för låt du bjuder på 2017? Den heter Statement. Den är lite politisk. Den är väldigt ärlig. Rå. Inte alls liksom en euphoria på det sättet. Det är som att euphoria gått och blivit Jeanne d'Arc. Upp till liksom skydda folket. Liksom. Det blir något helt annat 2017 än vad vi är vana vid och har sett av dig då, eller? Ja, det är väldigt mycket som har hänt under de här åren. Och jag tror att, oj vad kul, det där är min signal, min meditationssignal. Var det min? Nej, det var det. Det var din. Okay. Det var fler som andra. Ja, det brukar jag ha när jag ska meditera. Kul. Svårt att göra det här inne, tror jag. Men... Ja. Nej, man ska kunna göra det här inne också, liksom, ja, faktiskt. Du kan säkert det. Då ska man. Ja, det tar ett tag. Liksom. Men ja, vad var vi? Gud, vad var vi? Jag vet inte, men jag har en till fråga på lager i alla fall. Du har ju gjort storslaget en gång. Hur ska du kunna toppa? Är det inte lite läskigt att ställa upp igen och veta att det enda som är gott nog egentligen är ju att ta hem hela kalaset, är det inte så? Nej, det vill jag inte säga. Men jag ska säga så här, det är klart att det är läskigt. Liksom, för att du vet, man kommer till en miljö som är liksom, du vet, det är som att jag sitter och kittlar dig liksom konstant. Liksom. Det är ju, det finns ju en nerv liksom. Och man känner av att det finns förväntningar liksom, och så. Men jag gick inte in... För att jag måste vinna igen! Liksom så här, det är liksom inte... Men lite vinnarskalle har du, eller? Nej, det vill jag inte säga. Liksom. Det vill jag inte säga. Men jag är väl så här. Här kommer min, liksom. Min Achilles här är att mitt performance måste se perfekt ut. Där liksom jag. Skulle det liksom inte se ut och skulle jag inte kunna förmedla det jag vill förmedla, då hade jag känt mig liksom... Då hade jag inte känt mig så glad. Liksom. Så det är väl det, det är väl där min... Mitt hjärta ligger liksom. Så att skulle det vara så att, åh fan, där rök den bilden. Då hade jag gått. Men du fixar det. Du har gjort det förr. Ja, alltså, jag vill bara se. Jag fixar det. Jag tror att jag har lyckats. Om jag får tittarna. Oavsett om de gillar eller inte gillar det. Och förstår vad det är jag försöker säga. Liksom, då har jag lyckats.